supervalår i Almedalen och det märks. Stämningen är verkligen laddad. Frågan är hur det här kommer påverka alliansen och oppositionen när de drabbas samman i årets DJ-battle. Exakt hur hård kommer kampen att bli om den här? Men innan dess så kommer vi få se TV4 och SVT drabbas samman i årets mediebattle. Ja, det är mycket som står på spel och nu kör vi! Vilken kväll! Det är vackert väder, det är varmt i luften, folk är glada. Det här är Almedalen när den är som bäst tycker jag. Folk snackar med varandra för en gångs skull, bara det är ju helt underbart. Öppen, tolerant stämning där vi tycker om varandra. Jag känner att lite av den energin man haft under dagen kan man liksom get loose och dansa lite. Det är skönt, det är bra. Men hur vinner man ett DJ-battle? Hemligheten tror jag är att känna musiken och känslorna i kroppen och bara släppa taget och leva ut. Det gäller passion, det gäller share of heart. Kan du möta dem som är här, åskådarna, så kommer de älska dig också. Årets vinnare i Dagens Medias Media Battle 2014. Eva Hamilton och Christer Björkman! Tycker du att det märks att det är ett supervalår? Jag tycker trycket är ovanligt högt. Det är väldigt mycket utspel, det är väldigt mycket folk på plats. Många partier känner sig pressade att faktiskt leverera konkret politik och det tycker jag är positivt. Vem tror du vinner kvällens DJ-battle? Alliansen eller oppositionen? Jag jobbar som programledare just nu på Aftonbladet, så jag kan inte uttala mig på det sättet faktiskt. Om jag minns rätt så har faktiskt oppositionen vunnit 2 eller 3 år i följd. Och då talar vi ändå för att det kanske är alliansen som vinner. Jag tror att Socialdemokraterna vinner. För att de har hjälp från oss i det gröna laget. Vi plats på scen för oppositionen. Jag vet inte om det stämmer, men att alliansen har fått förstärkning i form av Carl Bildt. Och det är ju riktigt dunder. Jag är groteskt omusikalisk. Men nu är jag hitsläpad, så får vi se om vi hittar på något kul. Varm applåd till Linda Nordlund, Sara Skyttedal, Hanna Vagelius och Erik Bengtsson. Det är de här alliansen! Vad säger kvällens resultat om utgången i valet i höst? Allt. Jag tror att det här avgör. Så är vi användningsområden. Gangnam Style. Fantastiskt roligt och vi kände som kärlek från publiken, så det var underbart.